så mycket ut till en början. Tog rejäl fart. Här kommer första närkampen när Amel hamnar på rygg på Rydahl. Ja, det där var ju en brottningsmatch. Båda studsar upp sen och delar ut några slag. Ser vad domarna kommer fram till i bedömning då när båda ska ut. Här är ett sällsläge. För en liten stund sen. Och man får en liten touch efter det där läget. Men har börjat bra i Växjökassen. Viktor Ejdsell som... Två vardera som sagt två mål i första mötet mot Växjö. Tittar man på effektiviteten för de här båda lagen så ligger...